David, har plan i så fall. Då kommer vi imorgon då. Och stick! Höger, höger, höger! Höger, höger! Kom igen, Andreas! Ja! Ja! Bra, Andreas! Spring, Andreas, spring! Ja, stick! Passa på den! Knappa! Bra, lyckas! Spring, spring! Spring! Ja! Ja! Jag är en gratis maskot. Spring, spring! Fortare! Ja! Bra, Andreas! Bra! Bra! Håll i, håll i, håll i, håll i! Passa! Håll i! In där, Elliot! Spring ner nu! Spring fatt killen där! Hämta boll nu, hämta boll! Spring efter, Elliot! Ut med den! Åkande, Elliot! Spring! Håll att det är barnen som är gratis! Vänta! Eller Max sa att vi körde med sig en ett. Backa Elias, bakom din spelare! Ta boll Anton! Ta boll! Eller jag vet inte. Hämta klart! Elias, in där, hämta bollen! Tackla Elias! Tackla! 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 Bra Elias! Upp! Bra Elias! Kom hem nu! Kör bollen! Gå på! Stå inte och titta på dem! Inte in! Gå på! Upp! Tackla! Ta bollen! Ta bollen! Tackla! Tackla! Håll in! Håll in! Håll in! Ja! Bra! Han var synd grabbar! Bra kämpat Anton Elias! Bra spel killar! Snyggt gjort och kör! Bra! Bra! Andra sidan till! Andra sidan! Så ja! Kör! Max! Max! Passa! Ja, ja, tack till det! Det är bra Martin! Kör! De är säkert lite äldre, så de kanske inte hinner bli tränade längre. Spring Elliot! Spring nu! Spring! Spring Elliot!
Fast vi kommer vinna där. Vi kan inte vinna. Ge dig hjälp! Ge dig hjälp! Skulle ha det, eller? Ja, jag tror. Vill du ha någon kyla här nu eller? Är det bättre? Ja, det är bättre. Thank you.